Var det inte rullatorn då då? Vad sa du? Hade du ingen rullator? Nej, den nu behöver jag inte ännu. Åh, oh, då. Jag vill nog ta mig hit med rullator också, tror jag. Jaha. Får vi se. Oh, jag behöver hjälp, du. Du får ge mig i klapparna. Jag har lärt upp vad det står på dagen. Nu ska vi titta här. God jul till Anders. Åh. Oh. Akta din bomb. Det är du som är livet. Jag tror jag kommer ihåg det tidigare.